Ja, tjena. Välkommen till Tullens garage. Idag ska det skottas lite grus här då. Jag har fått ett lass. En limpa. Så det är väl bara att sätta sig i grävaren och skicka ut det här då. Tror det vart 40 ton det här. Sen ska jag ha paddan och padda. Jag hade inte paddan med mig nu. Men ja, det blir nog bra. Ja, så där. Jag vart dagen efter nu. Jag vart för sent. Jag hade inte paddan med mig heller igår. Men jag har fått ut lite här nu då. Ungefär en decimeter här. Så då tänkte jag att jag skulle ta och padda det här. Jag tog med mig den här idag. Så kör åt det där lite och så kan vi bygga på. Kan jag bygga på mer? Ja, så där då. Jag vet inte om ni ser någonting, men det börjar bli mörkt. Men det har varit väl åtpackat. Så jag kastar ut lite mer här då. Det är väl lika bra det.
Ny dag, nya möjligheter. Jag var och skottade lite igår då. Och fick väl ut lite grann och padda. Så jag tror vi har rätt nivå där nu ungefär. Jag ska väl kolla upp det lite mer. Så idag ska det väl bara fraktas. Skotta lite grus där då. Det blir, jag får väl lov att köra det två vänder här. Det är väl som det är med det. Paddan, den låste jag fast där. Jag tänkte det är bättre än någonting i alla fall. Det är inte bara att lyfta i vägen då. Nog för att man kan ju skruva lös under den och få den med sig då. Men ja, jag krånglar ju till någonting i alla fall. Där jag paddar, där vart blir det stenhårt. Så skicka lite mer grus då, få bort lite löv här kanske. Det blir mörkt fort. Men nu är i alla fall grushögen undan här. Så jag håller på att försöka ta ut lite höjder här nu då. Vart vi ska... Hur vi ska ha det här. Men... ja, jag var 40 ton. Men nog skulle jag kunna gå och ha 5 ton till här. Så vi får väl se hur det... Hur det blir här då. Paddan den puffrar på och går. Det var första gången jag har kört den lite på mer på riktigt. Men den snurrar på och går. Så det var ju kul. Ja. Jag får väl fortsätta imorgon med det här. Då kommer han hem. Han som äger fastigheten här också. Lite slitna band på den här rummen. Så länge de sitter ihop så är det väl bra då. Ja, så här ser det ut idag då. Det har ju varit mörkt varenda kväll jag har varit här och grävt. Så att vi har fått kratta ut lite här nu så att nu är jag klar här. Det får duga det. Så får vi kratta ut det. Får det väl sätta sig lite sen. Sen så... Får det här duga. Så jag har hämtat traktorn nu då. Så. Jag ska ta undan några vinbärsbuskar här åt grannen också. Så det blir väl det då. Ta skopan med mig där ska jag komma ihåg. Skulle jag haft med mig skopan där också.
så där då. Jaha, nu tog ni i den. Det funkar rätt bra att ta upp buskar med den här skopan. Men man vet ju inte förrän man har provat. Men bättre än så där kan det nog inte gå, tror jag. Jaha, troligtvis så har jag inte filmat något, jag vet inte. Kan ha varit så att det inte varit något filmat. Det var ju tråkigt då, i så fall. Hoppas ni såg när jag lyfte undan dem i alla fall. Men jag vet ju inte det nu då. Vi får se när jag kommer hem. Men jag hade i alla fall ifall om inte ni såg det då, så hade jag ju smalskopan där. Och lyfta undan dem med. För jag tycker det går bättre. Så jag vet inte om ni ser det. De är ju där på släpvagnen. Två buskar har varit och fullt. Nu ska jag ta den här skopan med mig igen. Ska jag stoppa i den.
rasslar till här bara, eller vad det gör. Det där funkar. Så där. Då står den där. Med den här skopan tänkte jag då. Då fortsätter vi till nästa. Ja, jag tänkte jag skulle avsluta då. Jag är färdig här nu. Så nu är det väl bara att lasta och åka hem. Så får vi se vad det blir framöver här då. Om det har torkat upp jorden hemma eller någonting så jag kan sortera någon matjord. Får hålla koll på det. Jag ska låsa upp vagnen där bara. Nu åker vi upp här. Jag lastar på, ja. Sen åker jag hem. Så avslutar vi. Tack för att ni tittade. Hoppas det inte har varit allt för mycket samma sak hela tiden. Men ja, vi säger så då. Hej på er!